Gott nytt år på er alla sportfiskare. 2020 är i princip slut och 2021 står för dörren. Och vad fisket förändrar sig. Fiske är populärare än någonsin. Känns som det är väldigt många som fiskar. Och jag är ute och försöker fånga med en öring här i slutet på året. Det brukar kunna vara ganska bra läge med de här korta dagarna, det kalla vattnet. Men öringen är en kallvattensfisk. Den hugger även när temperaturen är som värst. Och annars är det bara hem och fira nyår snart då. Det är inte nyårsafton idag, men skulle vilja ge ett litet tips till er. Själv tycker jag att det är en väldigt god tiramisu. Jag brukar inte äta så mycket efterrätt, men just tiramisu tycker jag är en fantastisk efterrätt. Både att bjuda på och även ha med sig på sjön. Så gott nytt år på alla sportfiskare. Och titta på mitt tiramisu-recept här. Vill du ha något riktigt gott till nyårsmiddagen, då ska du göra precis så här. Du kommer inte att bli besviken. Selma! Vill du hjälpa mig lite? Kan du kolla om grädden är god? Grädde! Jag sa. Är den tillräckligt bra? Det här är också efterrätt som en. Så jag smakar. Jag ska inte göra den. Jag ska smaka hur mycket som helst imorgon. Jag hoppas jag bara fick smaka en enda. Så. Så. Får jag hälla? Nej, inte den här. Det är inte på andan.
20 000. Vad sa du, Simma?